min kanonskrivare som jag tagit upp efter att ha legat typ 2 år under sängen. 2 år. Ja, eller ett och ett halvt år kan man säga då. Bläcken är slut i den. Men skannen fungerar ju utmärkt. Vi kan starta igång den. Nu är den på. Jag ska öppna locket här. Nu är det totalt slut. Man kan lura den här skrivaren här att locket är stängt genom att trycka. Och så då. Nu tror den att locket är stängt. Så kan den ut igen. Nu stänger vi så ska vi skanna lite. Så, nu är den klar för skanning. Då måste vi öppna upp det där. MP Navigator. Alltså foton och dokumentglas där. Och så kör vi på 300 dpi färgfoto autoavskärning, okej. Okay. Så tänkte jag att vi skulle ta och skanna. Jag tar och skannar in den här. Öppnar vi locket, lägger den så, stänger locket och trycker på scan. Nu kan vi se. Så. Nu har vi den bilden där som vi ser. Nu ska vi ta en till. Men nu är locket öppet. Så ni får se hur allting funkar. Så 1, 2, 3.
Här är min fin hand här. Jag skannar in handen också. Så. Fick vi en bild. Ja. Bra min skrivare då. That's it.